Här är ett slutsteg från citron, kommer jag inte. Så är ordentligt inpackat. Och jävligt hög kvalitet. Här är några av de bästa slutstegen som vi har överhuvudtaget. Lika bra som Crest eller Jebel eller Crown eller... Och ett riktigt smart slutsteg. Här är ett trekanalslutsteg. Som väger bly. Dubbla strömkablar, en för England, en för Sverige. Riktigt jävla tungt slutsteg. Som har inbyggt elektroniskt delningsfilter. Och subkanal. Så att man har inbyggd delning. Man kan driva upp till 6 högtalare med det här slutsteget. Och det här slutsteget går inte att vara för hacker. Det är högtalarna som går sönder. Inte slutsteget. Ett jävligt starkt slutsteg. Här är subreglaget. Här är för topparna. Dubbla fläktar. Gedigen kvalitet. Citronic har funnits i 40 år. Det är ett riktigt bra engelskt märke. Ringkärnetrafo. Det sitter en stor jävla ringkärnetrafo här under. Och här är ingångar. Man kan också köra subben på en egen ingång. Filter, man kan köra den utan, med eller utan filter, så man kan köra en full range också. Och low cut, här kan man ställa delningsfrekvensen om man kör den som sub. Här är ingångarna till de två kanalerna. Och här är utgången till subben. Och här sitter två fläktar till, så det är 4 fläktar i det här monstret. Och den heter 172.248. 172.248. Det här är ett av våra absolut bästa slutsteg som... tillverkat enligt konstens alla regler. Man kan se alla jävla inskruvningar här. Det är inte en skruv. Det är liksom som en jävla teknisk skyddsspelare. Det är ett helt jävla helvete att öppna en sån här. Men de går aldrig sönder, så man behöver inte öppna dem. Så det är riktigt bra kvalitet. Och väger bly. Rekommenderas starkt.